Ja, hej, det är mig. Ja, nej då, det är ju så koseligt att fira sommaren hemma i Norge, vet du. Det är ett kaskad ute i utlandet, Gera, vet du. Det är ju så härligt värda. Kos oss här hemma, kan sitta ute och kosa dig och nyta god vin, vet du, och känna att myggen biter lite i foten, vet du. Det är alltså så kämpekäckt, alltså. Det finns inte dåligt värda, det finns bara dåliga kläder där. Han eller hur så kom på den, kan du tänka dig så smart sagt, alltså. Nej då, det är kämpekäckt. Älskar vi er hemma, vet du, det är att dra till utlandet, kasta med det. Och så har man den flotta naturen, vet du, ut och kosa sig med familjen och så uppleva. Det är alltså så käckt. Och feriera i Norge, må inte finna på att dra till utlandet. Det är kämpekäckt.